och välkomna till nyheterna. Oklart hur Christer Pettersson dog. När Christer Pettersson kom till sjukhuset kunde läkarna konstatera att han hade en skallfraktur på cirka 10 cm och en svår inre blödning i hjärnan. När han kom till oss på neurokirurgen så var han medvetslös, säger överläkare Bo Mikael Belander som är chef för NIVA, neurointensivvårdsavdelningen. Vid operationen öppnade läkarna upp kring fakturen för att ta bort blod och sänka trycket. Han har varit medvetslös hela tiden, säger Belander. Igår klockan 12.55 avled Pettersson i patentrum 7 på NIVA. Han hade en svår skallskada och kroppen orkade inte längre, säger Bo Mikael Belander. Och här över till sporten. Tack Oliver, hej och välkomna till sporten. Arsenal skakas av stjärnornas storgräl. Norsk polis tvingas ingripande stjärnorna Patrick Vieira och Lauren rycker samman i ett bråk på spelarbussen. Först såg jag att det grälade, sen bråkade samman, säger ögonvittnet Annette Nergård. Poängförlusten mot Rosenborg i Champions League blev för mycket för storstjärnorna i Arsenal. Enligt uppgifterna från både norsk och engelsk media hamnade lagkaptenen Patrick Vieira och ytterbacken Lauren i ett handgemäng efter matchen mot Rosenborg i onsdags. Spelarna var bland de första att ta sig in i bussen efter matchen och det var just på bussen som bråket höll på att urarta. Tack och det var allt för nyheterna. Han är borta. Tysta direktsalen! Hej och välkomna till HD. Vi börjar med åtalspunkt, eller fallet direkt, och åtalspunkterna kan åklagaren läsa upp. Jag ser här att Wayne Karlsson har begått mordförsök. Mord på tjänsteman, beväpnat rån och mordförsök. Okej. Okay. Jag känner Wayne Karlsson på dessa åtalspunkter. Ja, det gör jag. Okay. Då bestämmer jag, enväldiga domaren, att Wayne Karlsson får 25 års livstid. Jävla dom! Vad fan ska döda den jävla? Tillhör du hjärtat? Jag måste bara kolla om den är laddad. Nej, det känns jag inte. Ner med dig för fan! Kom till uppfattning!